Tjena tjena, Joel här igen på Reference Audio. Och idag ska jag försöka guida och tipsa och hjälpa er lite, ni som kanske funderar på en ny Sennheiser-lur. Det har ju nyligen kommit en Momentum Wireless version 3. Och så har det också kommit en PXE550 version 2. Två stycken väldigt populära hörlurar hos Reference Audio och på många andra ställen tidigare. Och nu har det kommit uppdaterade produkter som ligger relativt nära varandra i pris. Men vad skiljer de åt och vilken ska just du välja? Det ska jag försöka hjälpa er att komma underfund med här idag. Vi börjar med Sennheiser PXE 550 Mark II som ligger på 3790 kronor i dagsläget. Den har precis kommit och det första jag tänker på som har sett båda modellerna är att den har fått en lite mörkare design. Då det tidigare var lite gråa inslag i den första modellen så har den nu blivit lite mer övergående och genomgående svart. Som vanligt så slår hörluren på sig när man viker ihop lurarna och stänger av sig när man viker ur dem. På det sättet kommer du aldrig glömma att stänga av dem när du är ute och reser och plockar upp dem och har slut på batterier i onödan. Så det är ett ganska smidigt supplement för att hålla batterilängden lite längre. De är också hopfällbara så att de går ner i en rockficka eller en ryggsäck på ett smidigt sätt och gör att du kommer kunna ta med dem oftare, vilket i sin tur leder till en mer frekvent användning. Så det ser jag som har haft väldigt mycket olika hörlurar som något väldigt positivt, att den är flexibel för transport och användning. På hörlurens topp har vi en blåtands on-off switch. Vill du använda hörluren som en passiv hörlur i en dator eller en hörlursförstärkare eller liknande så kan man knäppa av den så. Vi har även en switch på sidan här som sätter brusreduceringsnivån där du kan ha av, på eller flexibel där du själv sätter volymen i mittenläget. Nytt för den här luren jämfört med den förra luren också är att man har en röstassistensknapp. Tidigare var den här knappen gjord för att ha olika EQ-lägen mellan film och tal och så vidare. Men i dagsläget så har de gjort om den då till en enkel och smidig åtgång till den röstassistensen du använder, om det är Alexa eller Google Assistant, spelar ingen roll, utan den stödjer de stora röstassistanstjänsterna. Batteritiden på den här är upp till 30 timmar, vilket är samma som det var tidigare. Och touchkontrollen är även detsamma, där du kan höja genom att dra upp, sänka genom att dra ner. Många hörlurar behöver man dra en gång i taget för att gå ett steg. Medan det är en lite mer steglös volymkontroll på PXE 550 Mark II så höjer den och sänker volymen i en och samma rörelse. För att inte behöva stå och vifta vid örat på det här sättet. Även om det kan se kul ut så är det inte alltid man är så sugen på att stå i centrum på det sättet. Man kan också byta låt genom att dra till höger och vänster. Man kan också svara när det ringer någon. Och dubbelklickar du på höger sidan så släpper den igenom ljud så att du kan ta in till exempel ett upprop på en flygplats eller en announcement i tunnelbanan. Du märker att någonting händer, du hinner inte riktigt ta av dig lurarna. Du dubbelklickar enkelt på bara och så hör du mer nästan än vad du skulle gjort utan hörlurarna. Med i lådan kommer ett litet case när man ska transportera den. Det kommer med en flygplansadapter om man ska koppla in den i flygstolen. Det kommer med en audio cable om du ska koppla in den till någonting som inte har blåtands stöd eller om det är så att du har glömt att ladda dem. Det kommer också med en laddkabel. Och här har vi då en micro B-ingång. Och det är en av skillnaderna då som kommer vara mot PXE 550 mot Momentum 3 som jag snart kommer gå igenom. Men här har vi fortfarande den lite äldre standarden micro USB på den här. Och det kommer självklart med en laddkabel med i lådan. När det gäller smarta funktioner så är båda fullladdade med det. När du tar av dig luren så pausar den per automatik, både när du kör musik eller kör en podd för att du inte ska missa någonting. Och röstassistenten är självklart tillgänglig i båda. Kommer förmodligen bli mer användning av den när Alexa kommer på svenska, men Google Assistant finns redan nu på vårt språk. Och det blir roligare och roligare att använda den då röstassistenten också successivt blir bättre och bättre. Och det finns också ställbart flera noise cancelling-lägen på båda hörlurarna. Då har vi då Sennheisers Momentum 3. Slår på sig själv när man viker upp den. Likadant som PXE 550 Mark II då, så har den ett smidigt sätt för dig att komma ihåg eller hjälpa dig då bara att behålla batterinivån när du inte använder dem. Den är inte lika hopfällbar
som PXE 550 Mark II är, utan man kan bara vika ihop den på det här sättet, vilket gör den lite större att bära med sig. Men man får självklart med ett fint case till denna också. Mikrofon sitter på båda modellerna och vi som jobbar med en del olika hörlurar kan säga att Sennheiser ligger i framkant när det gäller röstupptagning under samtal. Självklart så är det ju så att det är musiken fokusen ligger på, men vi ska säga att de här ligger snäppet före många av sina konkurrenter och man kan lätt använda den i lite stökigare miljöer och jag är inte obekväm med att ta ett jobbsamtal med hörlurarna. Momentum 3:ans kuddar är lite mer följsamma än vad PXE 550 är. Därför skulle jag säga att de här är snäppet bekvämare om man till exempel har glasögon eller vanligtvis tycker att det är lite obekvämt när någonting trycker på öronen eller om man har mössa nu på vintern. Så kommer de här stora kuddarna vara följsamma och även komma ihåg lite ditt huvudform. Och på så sätt så ju mer du använder dem desto bekvämare kommer de att bli. Så direkt i lådan så är de väldigt fluffiga och lite stumma. Men vi märker nu att ju mer och mer vi använder dem att de börjar falla ihop till en lite mer bekväm, komfortabel form. Istället för att ha touchkontroll på den här enheten så har du fysiska knappar. Det finns för- och nackdelar med det, då man lätt kan komma åt touchkontrollen på PXE 550. Men när du har hörlurarna på dig så kan det vara lite knepigare att veta vart man trycker. Det värsta som kan hända är att du kanske pausar eller höjer när du inte har tänkt att göra det, så det är ingen big deal. Men det tar lite tag att lära sig navigera och hitta muskelminnet på vart knapparna sitter någonstans på enheten. Med de här knapparna kan du höja och sänka. Du kan ringa upp den som senast har ringt dig, svara i telefonsamtal, pausa mikrofonen, även det under telefonsamtalet, och även sätta av och på brusreduceringen och också ha ett läge där man släpper igenom ljud samtidigt som musiken spelar, om man inte är helt bortkopplad från omvärlden. Självklart, precis som kompisen, så har du möjlighet att koppla in en kabel här i om du har glömt att ladda eller ska koppla det till någonting annat som inte har blåtand. Och vi har USB-C här. Både en lite nyare standard när det gäller laddning och kommer förmodligen bli det som många kör på i framtiden. Men du kan koppla in den till datorer och surfplattor som idag blir mer vanliga med USB-C. Det gör att Momentum 3 kanske ligger lite mer i framkant när det gäller den teknologiska utvecklingen kring den kringliggande utrustningen. Även på den här som sagt så är mikrofonen alldeles utmärkt om du frågar oss. Höjbar och sänkbar kåpa här gör att den passar flesta huvudformerna. Och den trycker inte heller för hårt då bygeln är ganska stor. Så får du aldrig den här påtryckande känslan på öronen som gör att du efter någon timme eller så blir trött och vill ta av dem. Utan här kan man sitta väldigt, väldigt länge. Batteritiden är spesad upp till 17 timmar. Vilket är cirka 5 timmar lägre än den tidigare momentumen. Men det är sen här jag säger idag att det är mera ärliga 17 timmar för användningen. Så tidigare när det var upp till 22 timmar kanske man fick i runda slängar 15 cirkus. Medan här nu så har de egentligen, även om det står på lådan, förbättrat batterikapaciteten men kanske inte lika bra batteritid som PXE 550 Mark II. Så till Sennheiser Momentum 3 så kommer det med ett case i förpackningen, en USB-C till USB-C-kabel till sådana komponenter som har den kopplingen, en klassisk USB-A till USB-C för laddningen och även en analog kabel då för att lyssna på andra enheter. Priset på den här är 4390, så den är lite dyrare än PXE 550, men jag skulle också säga att ljudet är lite mer balanserat i den här också. Sen vad man föredrar för ljudbild, det är ju upp till varje kund att avgöra själv, men den här känns som att det ligger lite mer fokus på ljudet och PXE 550 har lite mer fokus på funktioner, flexibilitet och lättanvändlighet. Så att jag skulle säga att den kanske är en lättare för att pendla till och från jobbet och kanske ha om man reser väldigt mycket och packar upp och ner lurarna. Medan Momentum ändå kanske är lite mer för den som fokuserar mer på musiken. Där det ligger i huvudfokus och att små delar som att inte kunna vika ihop den inte är en big deal. Utan att det är det som kommer ut när man har dem på som är avgörande. Och för att inte hörlurarna ska få något problem då det mer och mer kommer mjukvara in i portabla enheter så har du en app som heter Sennheiser Smart Control om jag inte är helt ute och cyklar. Och där kan du lätt koppla ihop det till hörlurarna
och även där då hjälpa till att hålla och uppgradera mjukvaror för att Sennheiser, även efter att ha köpt dem, ska kunna förbättra prestandan och tackla utmaningar som man kanske stöter på i framtiden. Och ibland förbättra lite batterikapacitet, micken, ja, you name it. Hur som helst, köper du en sån här så kan du vara säker på att du kan använda den en lång tid framöver, och det gäller även PXI 550 Mark II. Så vilken som passar dig kan du självklart komma in och testa själv, men nu har du fått en liten grund på vad som skiljer dem åt, och jag hoppas att det här var hjälpsamt, och är det några frågor är det bara att kommentera, ringa, mejla oss eller självklart besöka butiken på Götgatan 35. Tack så mycket, hej!